Problemet med att sitta mycket stilla är självklart att kroppen får för lite rörelse. Då får du sämre blodcirkulation och du ställer till och får ont. Nu ska vi kika på 4 bra övningar som du kan få göra. Ingen sittställning är optimal om du sitter för länge, men det är viktigt att du får en bra position i bäckenet som är fundamentet för resten av kroppen. Om du sätter dig ner och blir sittande på sittbenen så här så att du får krummad rygg, så kommer axlarna framåt och nacken knäcker uppåt. Och här kommer du få problem med både nacke, axlar och ländrygg på sikt. Det är därför viktigt att du när du sätter dig att du får rumpan utåt, sätter lite långt bak så att du sitter på undersidan av sittbensknölarna. Då får du per automatik en svaj i ländryggen och du får en mycket bättre hållning i nacke och axlar. Så denna ställningen är mycket bättre än denna. Så ut med rumpan och här sitter du bra. Eftersom bäckenets position och funktion är väldigt viktig för resten av ryggraden så ska du träna någon minut på att skapa rörelse i bäckenet. Och katko är en bra övning för det och resten av ryggraden. Du ställer dig på alla 4 med knäna under höfterna och handlederna under axlarna. Och så skjuter du rygg som en katt. Kikar neråt. Och så svajar du. Kollar uppåt. Och pressar skulderbladen ihop. Andas ut här. Och andas in. En 20-30 gånger. För att få en öppning i bröstryggen och få bättre plats åt axlarna så är en bra övning hands up. Då står du vid en vägg, får en extension i axlar och bröstrygg så att du öppnar upp. Du lägger båda händerna på väggen och så pressar du dig neråt. Hands up. Övningen Stålmannen har ungefär samma effekt som hands up. Du står med fötterna mot varandra, lägger fingrarna så här, handflatorna uppåt och försöker göra en rak linje och hålla en minut. För att lossna upp på spänningar på framsidan av bröstet i bröstmuskulaturen så kan du antingen ta och massera på framsidan här eller du kan sträcka ut muskeln. Du sätter upp underarmen mot en vägg och pressar dig framåt så att du får ett sträck i bröstmuskulaturen. Den enda muskulaturen du överarbetar med när du sitter framför datorn är underarmsmuskulaturen. Den kan du lossna med vid att du knyter händerna så här och rullar på dem. Du kan också sträcka på undersidan av underarmarna och på framsidan av underarmarna så här. Nu kommer en bonusövning för dig som har en foam roller. Vi har etablerat att om bäckenet är tillbakatippat, om du sitter på ett felaktigt sätt och inte gör dina katt-ko-övningar, så kommer du få en effekt på hela ryggen och det är lätt att bröstryggen blir krummad, axlarna kommer framåt. Så här ska vi kika på hur du mobiliserar bröstryggen på ett bra sätt. Du knyter händerna bakom nacken för att stötta den. Sen lägger du dig bakåt och öppnar upp i bröstryggen. Leta efter stela partier, lite olika ställen i bröstryggen.